Det här förslaget innehåller ett par riktigt spännande förslag. Det ena är den centrala parken som man har placerat i det område som har störst natur- och kulturhistoriska värden. Och runt det så har man då samlat olika funktioner. Kring vilken då de här olika kvarteren på en inzoomad nivå fungerar väldigt bra. Det är en blandning av kontor, bostäder, service och andra funktioner som ryms inom varje kvarter. Det har varit väldigt spännande och intressant att utveckla det här förslaget med en generös och robust stadsstruktur för Haninge och Ullna. Ja, förutom att det har varit väldigt bra för oss att få chansen att sitta ner och verkligen formulera vad vi vill med det här specifika området så har det gett väldigt mycket möjligheter till samtal med andra kommuner, både i Sverige och i andra länder. Det pågår ju ett arbete med en strukturplan för hela Haninge och Ullna. Och tanken är ju att vinnande förslaget ska arbetas in i den övergripande strukturplanen. Fördelen med det här förslaget som har vunnit är också att det är väldigt robust och enkelt att utveckla över tid.